Hej hörni och välkomna, och idag så ska jag köra lite agario för er. Och vänta lite, trycker man här in här? Okej, okay. Och här är Jimmy, ni kan kolla på hans YouTube-kanaler också. Okej. Okay. Okej, okay, nu börjar vi, level 1. Och här finns det alla skins som man kan köpa, så vad coola. Ah, jag skiter in med. Okej, nu kör. Oh, gud vad snabbt. Fy fan, så kan vara snabbt. Okej, okay, så här är det inte på Agario. Det är inte så här snabbt. Som en jävla racer car. Jag är 14. Alltså, jag tror jag tar bort Agario. För det funkar inte när jag kan köra så här snabbt. Eller när man är stor så kör man lite, men kommer jag ta här snabbt. Jag blev stor äntligen. I tog, fuck you. Alltså nej, nu är jag en sån jävla protein. Alltså, jag vill inte köra så snabbt, för jag orkar inte hålla med allt detta snabbt. Det var snabbt. Alltså, jag kör som en jädra racer car, och man börjar på 30 på typ när man är typ 20. Fuck my life. Okej, vi fick... You're reaching level. Okej, okay, det betyder... Eller, jag vet vad det är. Next share. Logga with... Fan, men vad fan. Logga in med Facebook här. För laddar. Fortsätt. Inna, kom. Yes, jag har loggat in med Facebook här. If no you bank. Are enjoying our garret, take a moment to thank for your support. No thanks. Kan ni se här, är det jag och Ina? Eller jag hade Ina Facebook. Så jag kommer få typ send free coins. Jag ska fixa. Okej. Some gifts. You're reaching free gift from all your friends today. Come back tomorrow. Okej, okay, då kommer jag få typ saker imorgon. Så jag kommer göra en annan imorgon då. Men det är så jäkla snabbt. Jag ska komma skitmycket level så att jag kan sluta och köra så här mycket. Jag kommer göra utav kameran som jag gör YouTube. Utav kameran kommer jag sluta typ att köra så här snabbt hela tiden. Jag ska köra hela tiden för mig själv. Och se hur det kommer jävla zooma. Det, hur kommer det gå? Åh gud! Okej, okay, han var stor. Hur fan står det mitt namn då? Okej, nu ska vi se heta... U-S. Nej, det heter ljus. U-S-A. U-S-A.
livet skada mot jag. Ah, I boo. I boo. Right. Okej, nästa gång kommer jag tycka jag. Jag tycker att det kommer ut 1000 gånger. Och jag vill inte. Fan. Kommer det? Alltså kolla, jag var så jäkla snabbt och det tog typ 20 bar. Nej. Jag önskar, kolla, jag vill inte vara så här snabb. Och lag, det är bra. För om jag lag så behöver jag inte. Fan. Okej, hörni. Jag är level 3 nu. Och jag ska ta bort här. För jag... Imer, vad slutar man videon? Okej, hörni, jag ska sluta här. Om ni gillar videon så tumma upp för detta i YouTube. Och kolla på Oscars channels jättemycket. För om han gör 10 till. Oh my god, jag vill så gärna att ni ska kolla på hans video. Och tumma upp denna klippet. Och när jag blir stor kommer jag göra Minecraft. Jag kommer göra GTA och jag kommer göra allting mer. Och som ni comments kan ni checka det in below. Säg thumbs up det klippet. Och hejdå.